Hej på allihopa! Nu så ska vi öppna ett paket från Klippkungen. Jajamän, då kör vi igång. Se vad det innehåller här. Vad har vi för något gott och blandat här? Rumkulor. Papper. Se, vad har vi där? Klipper upp. Kolla. Det håller kanske. Supersalt. Något liknande hockeysnus. Sådana goa jellyfrukter. Det vi lägger här. Två paket sådana. En kartong. Kan ta och sprätta upp han. Här modellen, såna feta, stora, härliga. Vad har vi här nere för någonting? Bananasplitt. Coola smak. Bananchips. Banan. Jajamän, det var alltid den lådan idag. Ha det bra så länge. Hej hej.